Veckans sparpod, det blir fastighetstema. Jag har nämligen med mig Eva Landén, vd på fastighetsbolaget Corem, som numera också har köpt upp Klöven. Det blir en hel del snack om det förvärvet. Logistik, kontorsdöd, e-handel. Hur skapar man egentligen värdeförändring i ett fastighetsbolag? Ja, detta blir ett fullspäckat avsnitt där vi dyker ner i just fastighetsbranschen. Nu tar vi körgång. Välkomna till Sparpodden! Denna vecka då blir det fastighetstema. Vi ska ta och eh, lära känna Kårem lite mer. Jag sitter nämligen här med vd Eva Landén. Välkommen till Sparpodden. Tack så mycket. Kul att vara här. Det är kul att ha det här, som jag förstår. Det är nästan lite poddpremiär också. Absolut, första gången. Ja. Och det är ju lite extra roligt då. Mm. Jag hoppas Jag är fullt övertygad om att det här kommer att bli alldeles utmärkt. Men det är ju inte. Är så här, du har ju varit vd för Kårem ganska länge, kunde vi konstatera. Det stämmer, sedan januari 2012. Ja, oh, Men du har varit i, i firman ännu längre? Ja, jag började mars 2008. Så, att ja... ja. Ska man säga? Är man avskriven eller inte? <laughs> Precis. Det är oklart. Varför vi ska lära känna Koram lite mer, det tycker jag är lite spännande. för Det var länge sedan jag gjorde ett fastighetstema i podden. Eh, så dels vet jag att Lyssnarna är ju intresserade av fastighetsbolag och vi kommer hinna prata allt från kontorsstöd och, och lite allting däremellan. Och sen är det ju, Lite extra aktuellt Kåren, då, för att ni har köpt Klövern. Just det Det stora, större fastighetsbolaget. Så att Liten ja. köpte större. Det är lite det är, ovanligt. Det är lite ovanligt. Inte så vanligt, men det har vi gjort. Ja. Och det har varit en resa. har varit Nu är det nu är liksom uppköpet klart. Jag tyckte idag när vi spelade in det här på tisdagen så kom det ny, nytt pressmeddelande om antal aktier. så att Nu är alla nya emitteringar, ja. de som har nyemitteringar klart. Precis. Och Nu har vi 98. 8,5 procent av kapitalet. Just det finns en liten andel kvar. Några aktieägare som inte har lämnat in, som kanske har glömt bort att de har aktier i klöven. Eller, ja, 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 Det finns för olika anledningar. Så det går, blir nu tvångsinlösen av de aktierna. Ah, just det. Mm. Mm. Jo, det, det brukar vara så. Jag har pratat med en, en, ett gäng andra bolag som ja. just har, gör uppköp. Det är alltid någon som glömmer av att man hade den där. Stoppar ja, dem i byrålådan. Och Det är ju jätteroligt att vi har fått in så många aktier. Ja. Det är vi så jätteglada för det. Men innan vi ska gå in på Korum och Klöven och Klövern, kan vi inte bara få höra lite mer om Eva? Innan du landade på Korum? vad du har du gjort tidigare? Och, och ja. hur, när insåg du att fastighetsbranschen det är det jag ska syssla med? Var det i mellanstadiet? Nej, det var det inte. faktiskt. Det, det är Många som brukar säga så att ja, men jag växte upp och det var fastigheter från början. Nej, det var det inte alls. Jag, Född och uppvuxen i Fagersta, bruksbygd. Ja, det är som en, en arbetarort där man ja, gick i skolan och det var mycket idrott som gällde där. Mm. Det finns så många legender från stan, från ishockeyn och så. så jag började plugga i Uppsala direkt efter gymnasiet och sen så hamnade jag i Stockholm. Och... Jag började jobba på Price mm. Så Jag jobbade på revisionsbyrå i tolv år, faktiskt. Ah, okay. så jag, jag var auktoriserad revisor och man jobbade som konsult. Det var lite annat på den tiden. Ja. Det var inte så, så stängda dörrar på den tiden mm, mellan de olika avdelningarna. Så att man gjorde lite allt möjligt. Men efter det så började jag jobba på mm. Så Det var då jag kom in på fastigheter. Mm. Ah, okay. Mm. Och sen... sen hamnade jag, jag på blev... Kårem. Ja. Just det, Som CFO mm. innan... innan jag blev VD. Så jag började på Kårem som eh, CFO 2008 och var där då några år. Och, eh, då var ju Kårem helt nytt. Ja. Och Eller... Då var det Rutger som var vd. Rutger var VD och jag var CFO. Jag var anställd nummer två. Um, vi hade... just då, Och då låg alla andra som jobbade med bolag, låg inte bolaget inte i bolaget. Så jag har ju varit med från början och, och byggt upp med rutiner, processer anställt um, alla som jobbar där. Och, så jag har liksom hela historiken. Köpt och sålt fastigheter, um, finansieringar, lån, nya missioner, Allt! Liksom. Så det har varit en fantastisk resa. Och då var vi ju noterade på NGM på uppslistan. listan för det var en bra klängningsnotering från början. då den ah. första november 27. Och, och vänta nu, köpte Rutger upp något bolag då? Eller hur, man rapporterade liksom? in i ett bolag som hette Biolight. Ah, okay. Det var Rutger via hans bolag M2-gruppen. Balder rapporterade in fastigheter, så Balder var näst största ägare. på den tiden. Och så lite andra mindre fastighetsägare. så att man hade en ett um, gäng med aktieägare. Och sen så, så var tanken då att man skulle um, jobba som en noterat bolag. och Då var fokus redan då logistik från början. ja ah, just det mm. och Sen så har det rullat på. Ja, ja. och sen 2012 då, för då för gick Rutger Wede över till att bli vd på Klöven, Klöven, ja minnas. Precis. Ah. och Då uh, tog jag över som vd. Just det. Mm. och Sen har jag, ja, jag har varit kvar där. Och nu då köper man ju upp Klövern. Det har ju funnits gemensamma ägarintressen. Ja, så att säga. precis. Kåren har ju varit själva ägare i Klövern. Ja, ända sen 2009, faktiskt. Okay, när ja. Vi köpte en post på 10 sen ökade vi upp under årens lopp. Så Vi var uppe i 20 en, en period, sen sålde vi av och köpte fastigheter. Och sen så nu då, i år, i början på mars, så la vi budet då på... Det. Mm. Varför gör man som fastighetsbolag så? Varför äger man lite aktier i andra fastighetsbolag? eller Ser man det ofta som diversifiering i verksamheten? Eller kan det finnas andra anledningar? Nu får ägarna kanske själva tycka till om det. Men ja. För det händer ju för nu har ni ju även lite Castellum. Vi har lite Castellum. Och att Klöven kom in, det var ju en tillfällighet att den där posten fanns ute på marknaden och man behövde ha något snabbt. Och Rutgers och Potential och så blev det blev vi med klövern, så Att säga. Mm. Att vi har Castellum och vi har även haft andra poster... också, det var ju att Sommaren 2019 gjorde vi en större försäljning, en ganska stor renodling där vi sålde av 25 av beståndet faktiskt till Blackstone. Just det. Och då hade vi ganska mycket likviditet. Um, vi kunde inte ha pengarna på banken. för Då får man, fick vi betala ränta för att ha pengarna på banken. Och Dessutom så vill vi inte amortera för mycket heller, för det är bättre att ha sina lån kvar. Ja, och då, det, då bestämde man att ja, men vi investerar lite aktier, men det har vi sålt av, så det enda posten vi har kvar nu det är några procent i Castellum. Just det. Mm. det är ju intressant. Det är klart, som fastighetsbolag, man mm. köper fastigheter, man säljer mm. fastigheter och får loss pengar. Mm. Och istället för att dela ut dem då kan man ju använda dem. Ja. Investera i andra rörelsebolag. Och sen ja, använda som diversifiering. Sen kan man ju sälja dem. När man ja vill man kan inget. sälja om, man behöver, om vi ja. skulle behöva likviditet. Just det. Och, mm. och det som är lite aktuellt för er nu då. Antagligen har ni har jobbat på mm. ganska intensivt under hela året. Det är ju den här affären med Klöven. Ni mm. köper upp dem. Mm. Och jag tänker att vi kanske också ska kunna prata lite om fastighetsmarknaden i stort. Det känns som att den håller på att konsolideras lite. Mm. Det är ju fler än ni som gör rörelsetransaktioner. Just det. Mm. Castellum och Kungsleden är ju i, i, det är också på tapeten. På tapeten nu. Så att ja. säga. Det har ju skett en del andra. Ja, ja. Det är många bolag som noteras, ja. som vill in, som kanske ligger på de mindre listorna, som vill in på, på, på större listor. Så att, ja, det, det rör ju på sig. Liksom. Mm. Mm. Och varför, varför är man intresserad av det? Är det liksom synergier klart? Det, det kan ju finnas operativa synergier man vill få ut. Mm. För, det finns ju ändå En del fastighetsbolag är ganska olika varandra. Men Till syvende och sist handlar det om liksom, din det storlek. Ja, ja. Det är liksom, man behöver bli stor. Ja, det är biggest beauty. Liksom. Ja. Det är verkligen så. Man behöver storlek, för att då kan man jobba mer effektivt och dessutom så kan du få ner finanskostnaderna. Mm. Ja, det, ja, Det är klart. Mm. Det är så enkelt. Det är egentligen det som är den stora ja. klon i det hela. Mm. Och Finansieringskostnaden. De flesta fastighetsbolag har ju en belåningsgrad mm. mellan 20 upp till 50 procent kanske. Varierar mm. ju givetvis. Ja, precis. Uh, hur, hur mycket kommer man bli påverkad när eventuellt räntan stiger? Gör ni sådana funderingar, beräkningar? Sitter ni på liksom, svaret? när räntan Sitter vi på kammaren och räknar? Ja. Ja, ja. Jo, men det är klart vi gör. Man måste ju göra känslighetsanalyser och se vad man har för risk. Liksom. Mm, så är det. Och, men nu är ju trenden att man går mot investment grade rating. Att man har en, en, liksom, en, en rating och då får man ner räntekostnaderna. Och det gör ju också att belåningsgraden hos de flesta fastighetsbolagen går ner för att man ska få den här IG-ratingen. Mm. Mm. Och både för mig och för lyssnarna mm. nu... Man, man är ju van vid de här ratingserna på obligationer. Just det. Och Är det det vi pratar om eller ja, en rating det är det. på hela bolaget? Ja, det, det, det är rating på bolaget för att kunna få obligationer, obligationer Just det. med så låg ränta som det verkligen är idag. i är och med att räntan är så pass låg. Och Det är en stor skillnad mellan att de vara ratad och inte. Ratad. Mm. Ah, okay. Så Vi har ju som mål nu att vi ska gå mot IG-rating inom två år. Och vad, vad kan det liksom potentiellt sett ge i ränteskillnad? Hur, vad betalar ni? Nu vill jag sitta och jämföra mitt bolån mot er. Men ja. vad, vad betalar man ja, men det är jätte, bolag i men det, det är en fantastisk skillnad idag. Okay, mm. ja. Och så får du mycket större tillgång till, till kapitalet. För Då kan du gå på eurobond-marknaden. Ah, okay. mm. Det finns en större liksom, bas att få in. Men generellt Kapitalt. sett, pratar vi ränta på 5 procent eller är det 2 procent? Om, om du, du kommer ju ner på 1 procent okay. och lägre ja. om du går på, på Eurobond-marknaden. Mm. Ah. Sen beror det på vilken rating du har. Mm. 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 Just det. Mm. Ah, men, okay. Då ser jag verkligen anledningen till varför man vill bli stor. Ja, så det... Större fastighetsbestånd, eh, och, och, men därmed då kan behöva låna upp mer. Just det. Men ju större det är, ju, ju lägre finansieringskostnad. Precis. Ah, okay. Kåren som det är idag då, om vi ska prata mm. lite om det. För mm. Tidigare så är min uppfattning i alla fall att Kåren det, det var ett logistikfastighetsbolag. Sen fanns det lite kontorsfastigheter i rörelsen, också, men, men ja. det var fokus logistik. Fokus, lager logistik, eh, jobbar med citylogistik, city nära lägen. Eh, vi gjorde ju den här då 2019, och då eh, har vi, hade vi innan... Vi, vi och klöven gick tillsammans här nu då, så då hade vi fastigheter i Stockholm, ja. Göteborg, vi hade lite Borås. Vi hade i Jönköping, Malmö och även två fastigheter i Köpenhamn. Okay. Mm. Allt annat hade vi sålt av. Mm. Så att i Stockholm så har vi fastigheter som ligger med två mils radie från city. Lite mindre fastigheter, någon lite större där um, Går snabbt, Transporterna går snabbt in till stan. Och likadant i, i Jönköping. Ja, men då är vi på Ljunga rum, Det ligger strax utanför stan. I Malmö så är vi i områdena utanför liksom, kärnan ja. där man kan köra snabbt in, lasta om och så vidare med massor av olika hyresgäster. Mm. Mm. Och vilken är den typiska kunden? Är det ofta retailbolag som säljer produkter eller är det någon speditör? Eller vad är det? det kan vara blandat. Vi okay. har både liksom stora speditörer. Vi kan ha någon mindre hyresgäst eller någon mindre ny e-handel som, som är coming e-handel. Ah, okay. Vi har haft ganska många mindre e-handlare som ja, kanske växer ur lokalerna och Då försöker vi hitta en ny lokal åt dem inom vårt bestånd. Eller också så får vi, kan vi inte ha dem kvar, får vi släppa dem. Liksom. Eller så kan vi bygga nytt. Vi har också jobbat med projekt och byggt nya fastigheter där vi kunnat få in e-handlare. Så Det är allt från små e-handlare, större e-handlare, speditörer. Det kan vara de som har lite verksamhetslokaler. Man kanske har en, någon form av lite verkstadsdel. Och Sen så åker de, har de den som hubb och åker ut och servar andra. Okay. Så det, det är väldigt blandat. Och Vi har också en del kontor. För Det är ju oftast kontor även i lagerfastigheterna. Just det. Mm. Det kan ju vara, kunden behöver några, ett antal kvadratmeter för sitt De kanske har sitt huvudkontor där, och så har de sin lageryta. Mm. Eller också har de ett, en hubb med ett mindre kontor. Det kan vara lite blandat. Mm. Det har ju varit en, en ordentlig e-handelsboom det mm. senaste året. framförallt men, men det har varit en megatrend som har pågått över en längre tid. Just det. På vilket sätt påverkar det er? På vilket sätt gynnas ni av det? För jag tänker Fastigheten är ganska bestående. Mm. Värdet kanske på den stiger. Ha. Eller gör den det på grund av att det är ökad e handels Absolut. För att det, vi har ju sett en otroligt tryck på våra fastigheter. Ja. Vi har ju... Vi har ju den högsta uthyrningsgraden någonsin i gamla kåren. Ah, okay, ja. Så att det är, under pandemin... Så, vi gjorde ju jättemycket fina uthyrningar under pandemin ja. på grund av att det var sån tryck på e-handel. Mm. Och, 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 och då Skärmen... gäller det att jobba snabbt. Ah, men jag mm. Hur långa avtal binder man med kunderna? Det är jätteolika. Allt ifrån normal, liksom det normala hyresavtalet är ju oftast på tre år. Så var det i förr i tiden i alla fall. Och det har vi ju Ja, vi har ganska många treårsavtal i Stockholm. Ja. Och, um, nu får hyresgästerna hålla för honom, men det tycker vi är bra ja. i Stockholm För då kan vi, eftersom vi ser en sånt tryck i Stockholm så vi kan höja hyrorna. Ja, då kanske inte vi vill skriva ett sjuårsavtal. Nej. Det beror ju på också hur mycket anpassningar vi gör i lokalen. Mm. Mm. Så det är ifrån tre år upp till tio-tolvårsavtal. Så det är lite blandat. Vi har ett snitt på 4,6 år i gamla kåren. Mm. Just det. Mm. Och i klöven är det så Så Det är lite skillnad. Mm. Okay. Mm. Och, och, och vi kommer in lite mm. på klöven, men hur... För, det är, för en fastighetsägare så vill mm. man ju hela tiden att det ska vara någon i lokalen. Så att mm. säga. Man vill inte att den står tom, för då får du inte in dina hyresintäkter. Nej, exakt. Eh, och hur, du säger att det har varit ett högt tryck. Då. Hur mm. mycket vakansgrader har ni, generellt sett? Och... Just nu ligger vi på och har och hyrt ut 93 ah, okay, ja. och Vi kommer aldrig komma på 100 med den typen av fastigheter vi har. Det kommer vi inte komma även på kontorssidan. Det, det blir ju alltid en ögonblicksbild. Liksom. Ja. Så att Vi har 93 och jag brukar säga att ja, vi kommer ligga mellan 89 och kanske... Liksom, det här är det högsta vi har varit på. Ah, okay. Skulle vi komma högre, vore ju fantastiskt. Vi skulle kunna komma upp till 95. Mm. Mm. Men, och, men historiskt sett så har ni legat kring då 85? Nej, och 90, eller kring, nej, kring 90. 90 snarare, mm. Mm. Okay, mm. Ja. Mm. Hur, hur mycket slår det på resultatet? Jag, vi behöver inte ha exakta mm. siffror, men en procentenhet hit eller dit, slår det jättemycket? Eller, det är klart, en eh, procent på 100 procent är ju en ja, hundradel ja. av men, resultatet. Ja, mm. nej, men så är det ju. Absolut. Och sen så beror det ju på då, vad för kostnader? Liksom. För att det är klart, om du tappar hyresgäster så, så kommer du ju inte kunna sätta noll på kostnaderna. Nej, för du kan inte. ju inte stänga av värmen helt i fastigheterna. Nej, och det är sant. Och sen mm. Varje ny kund behöver sina anpassningar, och ja. man behöver fixa till mm. lite för att, ja. så att, så att måtta att det, och, och det är alltid de här, som man säger i fastighetsbranschen, mediekostnader. Det är liksom el och uppvärmning och ja. vatten och alla sådana delar. Det, det måste ju funka, även om man inte har någon hyresgäst. Just mm. det. Och Det är ju kåren, då. Mm. Gamla kåren. Gamla så att kåren säga. Ja. Precis. Nu har vi ju ett nytt kåren, ja. som är då mer klöver än den gamla kåren. Mycket precis. mer kontor. Vi har mer kontor idag ja. ja. Nu, när jag kikar lite från mm. rapporten som ni släppte mm. det var ju bara någon vecka sen. Ja, det var i 19 juli. Ah, ja, juli, okej. Okay. Det går snabbt. Tiden går fort ja, när man, man är, är tillbaka. Roligt, ja. Det var en månad sen. Ja, då har vi ungefär 35 procent logistik. Mm. av ut Bytbar area. Mm. 43 procent kontor. Mm. Just det. 10 procent handel, 12 procent övrigt. Mm. Så att kontor blir den största delen av fastighetsbeståndet just, just nu. Mm. Och det är en ganska så geografiskt mer diversifierad position. Inte bara storstäderna. Utan Nej men de Det finns det även i, i tillväxtorter, i regionstäder också. Mm. Just det. Så att, men Stockholm är fortsatt störst. Ja där det faktiskt finns totalt sett nu fastigheter för 30 miljarder i bara Stockholm. Mm. Ah. Mm. Och naturligt måste vi då prata lite mm. om kontorsdöden. Mm. Det, det har varit en snackis ju det här senaste året. Vad är din upplevelse av dels diskussionen kring kontorsdöden? och mm. Finns den? Är den pågående? Nej, men alltså jag känner ju att man vill ju träffas. Människor vill träffas. Ja. Jag tycker att det är överdrivet. Sen så kanske, sen måste vi fundera på hur ska, hur ska framtidens kontor se ut? Vi behöver mötesplatser och vi behöver träffas varje dag. Frågan är mm. om vi behöver träffas varje dag. Man kanske behöver... Nej, det kan man ju också fundera på, men man behöver kanske träffa någon varje dag. Ja, så kan det Vi äh, ja. är ändå sociala varelser. Ja. Jag tror att, eh, Netto har nog folk eh, saknat de här mm. interaktionerna. Jag upplever i alla fall att i den digitala miljön, det är ganska bra att bibehålla relationer. Det är Ganska bra att, att ha liksom de mm. återkommande diskussionerna med nya möten. Kreativa idéutbyten. Mm. De sker ju på något sätt bättre i det fysiska ja, rummet. Och man ska inte underskatta de där korta mötena Nej. heller. Vid kaffeapparaten eller lunchpausen eller man bara säger några ord till någon. Ja. Och um, jag tror ändå att kontoren, jag tror inte på någon Kontorstöd. Jag tror dock på att det kanske kommer bli annorlunda samlingsplatser. Mm. Och hur ska det bli? Det vet ju ingen. Och jag ja, kommer, hur ska vi göra nu då efter pandemin? Måste alla gå till kontoret? Ja, vi måste ju följa liksom råden från Folkhälsomyndigheten, men jag tror ändå att många kommer vilja vara på kontoret. Och sen så klart så får man väl vara flexibel. Ja. Det är klart att... Och det var vi väl innan också. Det har vi nästan glömt bort tycker jag att det var ju Om man hade bekymmer någon dag, det är klart att folk fick jobba hemifrån. eller med, ja. medarbetare fick jobba hemifrån. Mm. Men det var vissa, mm. Precis. Mm. Jag upplevde det ju som att det var kanske vissa arbetsgivare lite mer centrerade i storstäderna mm. som var lite mer flexibla med det där. Mm. Kanske av den här naturliga anledningen att det är trångt. Det. Mm. Alltså det skadade mm. så att säga inte om någon jobbade hemma. Medan... Eh, <coughs> ja, nu har alla tvingats in i den digitala mm. miljön. Mm. Det kommer förmodligen gå tillbaka, men hur har det sett ut på vakansgrader och sånt för kontorsfastigheter över, över liksom det här senaste året? Att det har väl inte hänt så där jättemycket. Det det. är ju lite trögrörligt. Ja. Och, och jag, Han hade redan sina avtal? Ja, och, och vi hade positiv nettouthyrning här i kvartal två på både Corem och Klövern. Mm. Ah, okay. mm. Och det är ju våran liksom, är våran framtida logg, så att säga. Våra ja. framtida inflyttar. För mm. Varje kund som flyttar ut, men det kommer mm. in två nya. Ja, då är det lite så. Mm. positivt. Precis. <coughs> <Så att> vi <coughs> okay. vi ja. hoppas på att det fortsätter och vi ser att det rör sig där. diskussioner på gång. Sen så har det väl varit lite mer trögrörligt under pandemin. Just för att man inte åker ut och besöker. Men har man haft ett spår eller en lead, som vi ibland säger lite nördigt, så då då är man intresserad. Man åker kanske inte runt och kollar på 50 olika ytor under pandemin, Nej. utan man åker på, åker på de som man är intresserad av. Ja mm. uh, men okej, okay. det, mm. det är intressant ändå. Mm. Vad, det här är ju också så där för den som är o, oinsatt i fastighetsbranschen. Vad, vad gör man på ett fastighetsbolag över tiden? Vad gör, ja. De som sitter på huvudkontoret. Mm. För jag, jag ser framför mig att vi har, varje fastighet har sin fastighetsskötare och sånt där som tar hand om det fysiska. Men, det. men vad gör ni på... Vad gör Huvud, vi på kontoret? På huvudkontoret? Ja, det kan man då? fråga sig. <laughs> ja, ja, men det är klart att ute i fastigheterna... Vi, vi jobbar ju i, gärna i kluster av fastigheter där vi har ett antal fastigheter och så har, kan man ha ett, ett, ett lokalkontor. Och där kan det sitta då en förvaltare, några fastighetstekniker och, och de är ute och tittar på fastigheternas skruvar på systemen och det blir ju mer och mer digitaliserat. Ja. Och Det jobbar vi ju jättemycket med. Mm. Och, och där finns en del kostnadsbesparingar då? Man absolut. kan få ner lite el och värmekostnader. Mm. Man generellt sett bara bättre koll på... Ja, och dessutom blir det ju mer och mer energibesparingar. Ja. Det är ju jätteviktigt, för det är ju också ett som, som vi jobbar med i, i branschen, då, med hållbarhet. Just det. Och det är ju liksom den största delen, att få ner energi användningen ute i fastigheterna. Mm. Ja. Mm. Och sen på kontoret... ja men vi har ju Den största kostnadsposten det är ju lån. Det har vi pratat om här. Ja. Räntor. Det gäller att hålla ordning på sina intäkter och se att vi fakturerar ut rätt. Och de ska bokas in och bokas av. Och det, är, ja, så det är mycket my administrativt. Det finns en del administrativt. Och det finns mycket kundkontakt, såklart. Mm. så klart. Och Vad är det ni kan göra som är värdeskapande i ett fastighetsbolag? För många upplever det som att en fastighet är ju redan byggd. Mm. Den står där, ni äger den bara. Just. Men vad är det värdeskapande ett fastighetsbolag kan göra? Nej, men det handlar ju om att se att du har en fastighet. Du köper en fastighet, du sitter en kund där i. Då får man ju fundera på. Ja, de sitter ju där och tiden tickar på. De betalar hyror. Vad kan vi göra sen om hyresgästen flyttar? Ja, då måste vi ha en plan. Vad ska vi göra där? Hur ska vi kunna eh, få upp värdet på den? Ja, men då kanske vi kan ju göra ett projekt. Vi kanske kan bygga ut den lite grann. Då får vi lite mer yta. Um, man kan, eh, det handlar om läge. ska ja. jag säga. Var ligger fastigheten? Och där kan vi då få upp värdet. Just det. Mm. Antingen genom ökade hyresintäkter? Eller, eller dra eller, ner på kostnaden. Eller, eller, ja. kostnaden. För precis, mm. i, I ett fastighetsbolag, det som är det man ser i resultaträkning, mm. det är ju de löpande kostnaderna. Och så där. Men sen ytterligare det som är intressant att hålla koll på är ju värdet på beståndet. Så att det. Säga. Och det är, marknadsvärderingen. Ja. Ja. Den, hur mycket kan ni kontrollera den? Vad kan man göra för att förädla marknadsvärdet? på? Nej, men det handlar ju om att, att se till... Så att Det handlar om att få upp helt enkelt. Okay, ja. mm. Få upp och dra ner på kostnaderna. Mm. För, för det, mm. det jag upplever det som är att det sker ändå ganska många transaktioner mm. i fastighetsmarknaden. Alltså att det är ju, ni, Alla fastighetsbolagen, de, ni byter ju lokaler med varandra, ni byter fastigheter. Jo, och det, vissa, det fastigheter kan ju, vissa fastigheter kan ju surra runt, så kan det vara. Ja, ja. Ja. Mm. Så att de flesta... Andra fastighetsbolag som har någon form av logistikkoppling har ni varit i kontakt med på ett eller annat sätt? Ja, ja men så är det. Ju. Mer eller mindre. Ja, Och man kan byta fastigheter med varandra också. Ah, okay. ja, ja, Det var kanske överkurs, men man kan ju ta, ta upp en diskussion. Ni har, ja, det fastighetsbolaget sitter med en fastighet och vi har alla runt omkring Så har vi en annan någon annanstans som de tycker är intressant. Då kan man ta upp en diskussion och så tar man ett värde och vi ett värde och så kan man diskutera. Ja, men nej, men det där var inte intressant. nej okay, men Ja, kan vi få köpa den? Då? Ja, men okej. Mm. Ja. Mm. Och för, för er då så skulle det kunna vara att då får ni hela det området? Ja, ja. för då ser vi stordriftsfördelar. Mm. Just det. Och då kan vi också, det blir också värdeökande. Mm. Ja, okay. För att då behöver vi ju... Den kostnaden kan vi fördela då för att sköta om fastigheten på fler. Ja, ja. Mm. ja men Okej, okay, så det är både värdeökningar på fastigheterna. Mm. Det upplever jag att det har varit väldigt mycket värdeökningar på fastigheter de senaste 10-20 15, 20 åren, Nästan sen fastighetskrisen på ja. 90-talet. Ja. Vad händer den dagen där värdet på fastigheter inte längre går upp? Nej. Påverkar det er verksamhet? Det bör du inte göra, inte göra. In, alltså, inte liksom, det är ju inte cash, någon cash. Utan det, är ju, det är klart att det påverkar balansräkningen. Mm. Ja. Och det kan påverka belåningsgrader. Och det kan ja, påverka absolut. Det. Ja. Så, såklart. Men det är ju så att det ska väl vara lika härligt att skriva upp som att skriva ner? <laughs> det kanske Fast det inte gör är. Man det, då. Nej, det tror jag inte att man gör, men det är väl så man måste tänka. Egentligen. Ja, ja. Ja. Och egentligen. Och blir det så, så är man ju oftast inte ensam. Mm. Nej, precis. Alla andra drabbas ja. lika hårt. Ja, precis. Mm. Och ni redovisar ju varje kvartal ett mm. nav vad mm. ni lägger för värde mm. på alla fastigheter och sen splittat ut på hur många aktier som finns så man mm. kan få ett substansvärde det. per aktie. Mm. Ja, och det här för många investerare är det ju där man kanske kollar på. Precis, vad är priset vad har vi... i relation till priset? Ja, precis. Vad har vi liksom för, för värde på vårt, vår verksamhet jämfört med...? Mm, ja. mm. Kostar mm. substansvärdet 100 kronor och man får betala 90 kronor för er mm. en aktie då får man ju en rabatt. Men motsatt förhållande mm. då, då är det en premie. Precis. Så väldigt likt investmentbolagen. Mm. Hur, hur viktigt blir det för er Kursen, Aktiekursen, hur den rör sig, påverkar det finansieringskostnader på något sätt? Nej, ingenting. Nej. Det gör det ju inte. Nej. Utan det är bara mer? Det är marknaden den, den går upp och den går ner? Den går, ja, alltså aktiemarknaden... Jag menar, ju bättre resultat vi levererar, så för, förhoppningsvis borde ju det påverka aktiekursen. Så jag, menar, jag har ju ett uppdrag att göra alla aktieägare nöjda. det så är det ju. mm. Just det. Mm. Och Det blir väl ganska många nya? tänker jag Klövern måste mm. ju ha varit ett större bolag. Absolut, och haft flera absolut. antal Absolut. Så nu i halvåret här hade vi över 40 000 aktieägare. Mm. Ah. Mm. Så vi har haft väldigt mycket kontakt med ja. alla. Det har varit jätter, jätteroligt. Vi har ja. träffat så många härliga människor. Ja, pratat med... Vi har ju inte kunnat träffa dem på grund av pandemin. Då, men Det har varit mycket frågor, och samtal och mejl. Och, och det är ju krångligt när man gör ett sånt här... Uppköp. Det är väldigt mycket juridik. Ja. Lite för mycket juridik, om jag får säga det. det, det man tappar nästan den här själva verksamheten ja. och, och businessen som vi driver för det är så mycket legala grejer som ska vara rätt. Mm. Vad va är det? För, för Som utomstående så ser man ju bara mm. att ja, men en dag fanns klöven och koren och sen mm. så kunde man, då, eh, om man hade lite aktier få lite Corem-aktier. Mm. Och så, sen, det, det var det. det, var det. Precis, och så men det är lite mer som det... pågår bakom kulisserna. Ja, men det är ju det. Och det, det, ska vara, det ska vara prospekt och det ska vara det ena med det tredje. Det okay. ligger väldigt mycket jobb bakom allting. Det har varit väldigt många då som har varit med på teamsmöten ibland kan jag säga. Mm. Okay. Mm. Ja. ja, Det blir spännande när man har 20 stycken i ett rum. Sådär. Ja, Precis. Nej, men vi som, som mest tror jag vi var 35 stycken på ett Teams-möte. Oh. Mm. Eller det var veckomöten då med våra investmentbanker. <laughs> <laughs> så oh. det. Mm. Skönt kanske att vara ute på andra sidan, så man kan oh, lägga mer tid jätteskönt. på det operativa. Skönt. Ja. Jätteskönt. Och nu, nu ska vi ju integrera de här två bolagen. Ja. Nu ska jag liksom... Ja, det är klart. för Ni sitter på något kontor och de sitter ja. på något kontor. Ja. Och... så vi ska, Nu ska vi jobba tillsammans. Och och vi har olika system men de är liknande och vi kanske har samma system på något sätt på något ställe men vi jobbar i olika versioner. Ja mm. och så ska vi få ihop synergier. Både liksom... Man säger ute i verksamheten hur kan vi hjälpa varandra? Om man är, bara jobbat med kontor så kanske man har några kunder som också vill ha, ha lager någonstans. Då kanske de vill hyra av. Lite ah. lagerlogistik. Det, det är liksom integration på ja. olika ställen. Hitta överallt. den mm. i ja. Ja. ja, så det är bra. Ah. Mm. Det, det, är ett på, det är ett arbete som kommer att pågå? Ja, det, det är påbörjat och det ja. kommer väl ta sin lilla tid. Mm. Ja. Du, jag tänkte ändå mm. när vi pratar om antal aktier och aktieslag och så mm. Det är lite speciellt med fastighetsbolagen. De har ju generellt sett haft väldigt mycket preferensaktier. Just det eh, och, och det blev väl populärt för en tio år sedan eller någonting sånt. Mm. Corem, eh, ni är inget undantag, utan ni Nej, har, också har också preferensaktier. preferensaktier. Ja. Och sen, här nu senaste åren har du dykt upp de här D-aktierna. Precis, exakt. Mm. Eh, för ni har, ni, ni har de här vanliga stamaktierna, AB. Ja, mm. AB Vi har ab den är med olika rösträtt. Ja, mm. den är rätt vanlig. Men, mm. men vad är skillnaden mm. på en preferensaktie och en D-aktie? För De är ju rätt lika. De är väldigt lika. och varför inför man Det här? Det handlar ju också om att, man, att man, D-aktien är ju en stamaktie. Just det. Och stamaktier ser man som helhet och som eget kapital vid en rating ja. i ratingen. Så det är egentligen, och då kan vi få ner finanskostnaden. Så det är egentligen där, Det är, man har, är en, d är en stamaktie och då blir det eget kapital. Men preferensaktier ser man inte som eget, helt och hållet eget kapital vid en rating. Mm. Men, för, den bokförs ju som ett eget kapital. Men Absolut, man, men, men man sen så räknar ratinginstituten ja. om det. Mm. Och man har... Utdelningen är likadan i våra slag. Det är 20 kronor fyra gånger om året. Mm. Okay. Mm. Så vad, vad är skillnaden då på preferens och D-aktien? Skillnaden är att, vi, att det finns en inlösenkurs i eh, preferensaktien. Mm. Medan D-aktien är tänkt att löpa på? Ja, precis. Tiden. Och, den här, och den är ju, Vi tänker ju också att preferensaktien ska löpa på, men vi skulle kunna Just det. lösa in den. Ja. Mm. Mm. Och det tror jag vi inte kommer att göra. Nej. Nej. Men, men, Eller vi kommer inte till det kan jag säga. <laughs> ja, inte, äh. inte just nu i alla fall. Nej, det, det ska mycket till för att det ska göra så. Mm. Ah, okay. mm. men, och Varför har man då flera? Är det mer bara av historisk anledning? Att man började med preferensaktier och sen... Ja, det var, men man såg det som en bra, för, bra lösning då. För nu, nu är mm. jag väldigt utomstående här mm. och uh, kanske mm. liksom blottar min okunskap, mm. men, men jag tänker mig liksom att... därför Nånstans 7–8 mm. år sen mm. att, det upplevdes som att nu började det poppa upp preferensaktier. Mm. Och det här var ju ett sätt för fastighetsbolagen att stärka det egna kapitalet för att kunna eh, få bättre lånevillkor. Absolut. Mm. Sen då så insåg ratingbolagen att ah, men vänta nu, det är inte riktigt eget kapital. Det där är ju typ lite lån också. Typ ett lån, tyckte de. att ja. det var, Delvis lån. Liksom. Mm. Och mm. Då räknade de bort det. Mm. Och så nu tänker Fastighetsbolagen fast vi vill stärka vårt eget kapital så nu är vi Ja. Mm. Hur lång tid tar det innan ratingbolagen inser att de är också är lån? Då? <laughs> Eller kommer Nej. de inte göra det? Nej, det kommer de inte göra. För Det ja. handlar om vad som står i bolagsordningen och med, ja. med det här med inlösen. Mm. Ja. Mm. Men, mm. men varför gjorde man inte bara först? Jag tror att typ, Man kommer väl inte på det då. Nej. Nej. För, för det är lite så jag ja. upplever det. att ja. Något fastighetsbolag mm. börjar och mm. sen så ser alla de andra oj det där funkar ju. Mm. Så alltså, kan vi göra också. Mm. Och sen så... För är det lite så? Du har ju ändå jobbat i branschen länge. Ja. Man kollar väl på alla andra? Vad Men Det är klart de? man gör. Man ser och någon ja. tänker ut någonting smart. Och Så är det väl egentligen i, I, alla, just branscher. i alla branscher ja. liksom. och, mm, i och med att det är väldigt mycket finansiering. Just och det. Finanskostnaden är den största kostnaden för fastighetsbolagen. Mm. Ja. Så hittar någon mm. på någonting smart, då är man... Ja. Då är Precis. det då är det, väl, ja. kan det vara värt att kopiera. Ja, Nej, men, så är det. Mm. men då för den som vill investera... Jag, när jag ska förklara stamaktier och preferensaktier, mm. då brukar jag ofta säga att ja, men den som tänker att jag vill, ha, jag vill vara en del av det här företaget, då är det stamaktierna. Då är det ju A och B-aktier. Generellt sett brukar B-aktien vara lite billigare. A-aktien ja, får du lite fler röster. Men du får samma utdelning. Ja. Och sådär. Mm. Medan preferens och D-aktier är ju kanske mer då för den som vill ha en kupong, en utdelning. Ja, en stabilt, stabil ja. utdelning. Mm där historiskt sett kursen inte har rört sig alltför mycket nej, i, nej. i preferensaktien. Precis. Nu ska man ju dock ha med sig att även när coronafallet kom på finansiella marknaderna så skakade det ju till. Även vi... på, på de ja. delarna också, absolut. Men, för det är ju en andrahandsmarknad, så ja. det kan ju alltid skaka. Ja, och så är det ju, liksom, man måste ju vara beredd på det när man köper aktier såklart. Mm. Mm. Men, äh, men, men finns det... Om, ni, om man kollar nu på andra fastighetsbolag, finns det någon annan variation som någon, något fastighetsbolag har börjat... Har det börjat dyka upp E-aktier? Nej, nej, nej. Nej. nej, inte än. Nej, inte än. Det dröjer Det kanske kommer. Man vet aldrig. Någon som får ja. snillig blixt. Ja. Ja. Men på tal om utdelning, då, hur viktigt är det för er framåt? För det är ändå, både klöven och kåren har ju varit ganska så flitigt utdelande aktier, vill jag minnas. Ja. Det har vi varit, och jag... Nej men det finns ju en, man satt en, en utdelningsmål? Ja, vi har sagt att vi ska dela ut 35 av förvaltningsresultatet Just det. minus då utdelningen på preffar och D-aktier. Mm. Ja. Mm. Så det är vårt, liksom, vårt mål. Vi Just ska det. långsiktigt ligga på det. Mm. Just det. Mm. Ja, och överlag... Ja, fastighetsmarknaden, om vi innepratar lite om det där. Vad är din känsla? Vad, vad, finns det liksom några trender eller någon sån här spaning? Alla fastighetsbolag håller ju alltid på med lite olika grejer. Mm. Mm. Ja, men jag upplever ändå att ibland så... Det, det är lite hetare med logistik just nu, mm. i e handel och hela den boomen. Eh, samhällsfastigheter har också varit en Gästighet ganska het absolut. Bostäder också, nu upp igen på topp. okej. Ja, ah, okay. uh -huh. Ni har inga bostäder? Jo, det finns bostäder i, i, det det som i Klövernbenet. Ah, okay. ja, som ja, det, som kommer en... via Tobin, till exempel. För Det är ju mm. en bostadsutvecklare. Ja, som man köpte för några år sedan. Ah. Mm. Det finns massor av byggrätter där. Byggrätter, byggrätter ah, just det. i Klövenbenet. Mm. Och, och, det... och, och det pågår projekt också i Tobinbenet. Just det. Tre stycken som pågår just nu, Tre projekt och det finns i pipen fler framöver. Mm. Mm. För hur mycket är ni med i sån alltså nybyggnation av fastigheter annars? Ni har ju, det är ju då Tobin via Klöven som det mm. finns som ett eget bolag. Men ja, eller det är ett dotterbolag. Det är ett dotterbolag. Och så ja. finns det även eh, byggrätter inom andra delar på Klöven också. Men sen så har vi ett, massor av andra projekt som pågår också. Ja. Vi I Uppsala till exempel, Uppsala Business Park, som är ju Mer åt läkemedels Science hållet Det är också stora projekt som pågår. I gamla kårenbenet benet har vi byggt ett antal logistiklådor. Ja. pågår också lite projekt. Vi har precis färdigställt en um, lagerbyggnad i Järfälla, i Veddesta. En trevåningslagerbyggnad. Den ah, är okay. ganska cool. Oh. Ja. Mm. Så det, så det pågår ju lite överallt, projekt. Och Det är där också så vi har väldigt mycket värdeutveckling. Ah, okay, yeah. mm. I, i, för att man i, skapar i, värde, med, och speciellt om man redan har marken sen tidigare. Mm. Mm. Och Det har vi haft i väldigt många lägen. Mm. Ah, okay. mm. och är, det, är det en sån grej som för er, då att man, ni, ni köper upp mark med ambitionen att kunna bygga, eller i värsta fall kanske man får sälja vidare? Ändå, men... Så kan man också göra. Men är det bara att ni äger mark och styckar av? Ja, det kan vara så att vi till exempel har en fastighet och då är det en byggnad i ena delen, så är det ganska mycket mark på andra delen, då kan man bygga en byggnad där också. Mm. Det har vi gjort i flera case. Mm. Eller att det är fastigheter som i princip ska rivas, och så alltså bygger man om. Mm. Mm. För att utvecklingen går framåt. Liksom. Mm. Ja. På tal om det här med trevåningshus då. Mm. Hur, hur, hur teknikframkant ligger vi med logistiklösningar i Sverige? För jag tänker, det måste ni ha en ganska bra inblick i. Mm. Har, vi, har vi några ganska spännande user case? Nej, men det finns det ju. Speciellt. Där det väl blir mer och mer automatiserat, ja. lite mer robotiserat. Verkligen. Och där har inte vi varit med och investerat i den här robotiseringen, utan vi har ju byggt själva fastigheten och sett till så att allting annat är framdraget och så brukar hyresgästen då sköta själva robotiseringen, mm. ah, okay, okay. Mm. för det går ju väldigt snabbt. Ja. Väldigt snabbt. Där, så att flera såna case har vi haft här under årets lopp. Mm. Ja, men, det, men för er mm. det finns ingen vinning i att vara investerare i det? Utan ni ska bara äga skalet, så att säga. utan ni ska skalet Vi har sett det sida. så än så länge, i alla fall för att det kräver ju en helt annan kunskap. Ja. Mm. Aha, okay. mm. Spännande. Och, få, och alla vill kanske ha lite olika. Mm. Mm. Det är klart. Mm. Det är, jag inser hur mycket jag inte vet om fastighetsbolag och fastigheter. Ja, men Det finns ju mycket man... som helst. Det känns nästan ja. lite som det. Ja. Men, men Jag upplever att har fått en jättebra inblick i både Klövern mm. och Klöven och det som nu blir hela nya Corem. Mm. Det ligger inget namnbytesförslag. Utan det är Kåren det ska ligga under. Kåren heter det noterade bolaget. Just ja. Men Klöven kommer man driva som... Ett... Ja, vi, vi, ska, vi ska ta tag i den biten också här och se hur vi ska ha, vad vi ska göra med det varumärket. Just det. det är, ju... Klöven är också ett mm. Ja, mm. ja. Så vi ska Spännande. Se, ja, vi ska jobba med det också, så att vi, har, ja. vi har lite att bita i här under du, det har ni... tiden. Ja, men, men Det är i... fantastiskt roligt och jag har fantastiska kollegor. måste jag säga. Härligt att höra. Ja. Härligt att höra. Och du har ju varit på vd-posten länge och mm. eh, det blir spännande att följa den här resan framåt när ni ska integrera de här två bolagen och se vad som händer ytterligare. Ja. Jättekul. Men du, Stort tack för att du kunde ta dig tiden och komma hit till Sparpodden och mm. berätta lite mer om Kåren och fastighetsbranschen. Tack för att jag fick komma. Tack. Och till er lyssnare. Jag hoppas att ni har fått en bättre inblick också i fastighetsbolaget Kåren men också fastighetsbranschen i sin helhet. Jag säger lycka till med investeringarna och så vet ni att vi ses igen nästa vecka.